Tjenare! Just nu så står vi på Lassemans tomt. Och det här som vi ser här nu, det är sjön och detta va, i Hällingsjö. Och i studion så hade Tommy på att lägga sån här kongas och lite tamburin och grejer. Och då måste jag ju syssla med lite andra grejer va. Så jag har ett litet fritidsintresse som jag har precis börjat med. Och det är golf. Och jag ska visa lite grann här hur det går till när man spelar golf. Då ska man ha en klubba. Och då tar jag den här, en ny Callaway nummer 4. Den är ganska bra. Den kan man ha och slå till med. Man lägger upp bollen, man siktar på sjön. Det kan vara ganska bra att ha för att då vet man att ingen slår sig när bollen dimper ner. Så tar man sats och så klipper man till. Ja, ungefär så går det till när man spelar golf.